Det är återigen måndag och Teknik i Akademi är tillbaka. För jag säger tillbaka, för förra veckan så var det tyst i lurarna. Ja, det var det. Och vi satt ju förra veckan där på eftermiddagen och sa det att ja, men kanske vi kanske skulle köra varannan vecka istället. Det blev lite rörigt, vi hade rätt mycket annat att stå i. Så att, eh, det kändes som rätt beslut då eh, och det gör det väl kanske fortfarande. Vi kanske får se, vi får se om det blir varannan vecka framöver, tror vi. Mm. Det, det kanske blir så. Vi är ju precis som många av er andra mitt uppe i studenter, läsperioder, forskningsprojekt, eh, nya projekt. Eh, det händer mycket eh, även i vår värld och det är, kan vara ibland svårt att, att hinna med allting, helt enkelt. Eh, mm. men, eh, vi, vi, vi kan väl säga som så här att vi siktar på någon form av regelbundenhet. Mm. Sen <laughs> behöver inte det vara varje vecka, men någorlunda Nej. regelbundet så kommer vi att dyka ner i din poddspelare i alla fall i planen. Eh, idag har vi ingen gäst med Fredrik, utan vi vi får klara oss själva, men det har ju hänt väldigt, väldigt mycket de här mm. två veckorna. Jag säger det varje gång så här, vi ska inte prata AI alltid, men, men <går> någonstans så är det nog där vi landar ändå. Eh, I alla fall hittills, och det kommer att bli mycket AI-snack även idag. Ja, och det är ju lite, jag har ju med då, gjort i ordning lite show notes här nu då, så det är bara frågan vilken ände i de här show notes som vi ska börja i då. Eh, men ehm, Uppifrån och det, ner brukar ju fungera annars. Om man, om man det brukar fungera, men det, det, det betyder ju att det blir den ordningen jag la in sakerna i. Men vi kan, väl, vi kan väl börja uppifrån och ner och sen så tuggar vi oss igenom det här och sen så tar vi det därefter då. Precis. Då börjar vi med en tweet ifrån Sam Altman. Och mm. då, för de som då lyssnar på det här avsnittet, då tänk, man tänker alltid så här att alla måste ju veta vem detta är. Det är ju inte säkert. Så Johan, vem är Sam Altman? Men Sam Altman är väl eh, vd för OpenAI, om de nu har en vd. Jag vet faktiskt inte hur den eh, styrelsen ser ut där eh, helt och hållet. Men, men han är ju ansvarig i alla fall på OpenAI och eh, OpenAI är ju företaget som har släppt ChatGPT. Då det är ju därifrån vi känner igen det mest. Eh, mm. Delägt av Microsoft eh, tillsammans med x antal andra investerare. Då. Mm. Och eh, han eh, nämnde ju där nu, han har ju ett intressant Twitterkonto, så att, det är ju så att vill man hänga med lite grann så kan jag nog rekommendera att följa Sam Oltman bland flera också, för vi skulle ju kunna göra en sån här twi Twitterlista på intressanta konton, för mycket, mycket kommer ju via eh, Twitter skulle jag vilja säga, åtminstone in i min eh, värld, en del nyhetsbrev och sånt då. Men Sam Oltman har ju, mycket intressanta inspel. Och man skulle väl också kunna säga då att det som han tweetar blir ju också väldigt, det blir väldigt tyngd i det, i och med att han också då är vd för ett, eller det kanske inte är ett, utan det är det hetaste AI-företaget i världen just nu då. Så det är väl ungefär på samma dignitet som när Elon Musk tweetar om någonting så påverkar det bussen på eh, ganska hög nivå. Eller när han twittrar om sin nya hund och eh, det kommer en ny eh, fin kryptovaluta. Mm. Eh, Floki coin var väl det senaste förra året där var inte... Ja, den missade Shiba, jag nog. Ja, ja, Shiba inu Shiba. gick ju upp och ner där eh, ganska... Eh, shi ja, Shiba inu var ju en sån hund som också eh, Elon hade skaffat där då ju. Mm. Det är rätt spännande. Jag, jag kan väl säga, jag, jag, jag har ju också följt Samholt här nu rätt så mycket den senaste månaden, tittat på väldigt mycket olika konferensbidrag och sådär. Mm. Min upplevelse är väl att den här mannen är lite mer balanserad då, kanske än, än en, Elon, Musk, en Elon Musk. Men Musk, ja. ändå visionär på ett, men på ett lite mer tillbakahållt sätt. Så där. Mm. Ja, jag, jag gillar hans stil också, så jag har också tittat in en hel del på olika talks han har haft då i olika sammanhang. Det går att hitta rätt mycket på, på YouTube, också väldigt mycket färskt, så. Men han är väldigt tillbaka, liksom lugn. Mm. Så. Det kanske Elon Musk också är när han, han pratar, men, men han har i alla fall en liten annan människosyn, hoppas jag. så där. Vad, ja, vad Han det menar ju på man i alla fall, Vår slå. Uh, var ju det, uh, A new version of Moore's law that could start soon. The amount of intelligence in the universe doubles every 18 months. Och det här är ju uh, lite intressant. Uh, och att, just att tänka de här uh, termerna, att vi istället för att uh, säga att nu har vi liksom antal transistorer då, att vi har processorhastighet och beräkningshastighet då, så bör vi prata om om datorer som intelligens. Och mm. det är ett litet skifte i hur vi, hur vi tänker på vi mäter våra dem datorer. Inte. Precis. Ja. Vi, vi kanske slutar mäta datorerna i eh, gigahertz och ramminne och så, och istället bör mäta dem i intelligens i mm. framtiden. Vad har man då? Människokraft istället för hästkraft kanske? Ja, du, det vore ju rätt häftigt så här. Eh, ja, Precis, en, en 100 IQ är en, en, en människokraft då, skulle man kunna ja. tänka sig. Eller? Ja, det ja men någon precis, sorts... någon sån här medel-IQ och mm. sen så, vad ligger chatt-GPT på då? Ja, det blir ju svårt att mäta för det går inte att, <laughs> inte ännu i alla fall att mäta på det sättet. Men... Ja, och den engelska beteckningen är ju Horse Power, då, HP, då, så det blir ju Human Power, det blir ju samma, det blir ju tråkigt, Ja, det blir jättefint. Vad ska vi säga, Power. Intelligence Power IP kanske. Ja, det, eh, det är ju ändå ett, en spännande utveckling i alla fall. Och eh, på något sätt så tycker jag att det här speglar lite grann eh, ja, allting vi har nu pratat om eh, den senaste tiden. Alltså hela risken och, och faran och det som har gjort att vi ändå har startat den här podden eh, speglar ju just universitetens roll och hela akademin och skolvärldens roll väldigt mycket om vad, vad händer Alltså, för det är ju ändå det här, om vi nu spolar tillbaka bandet, vi, har, vi är ju trötta på att prata om fusk och vi vill inte hålla på om och liksom fastna i det här träsket. Men kan det inte vara så att just att prata om fusk är ändå... Eh, det kanske är där vi, vi som människor vill börja, för att då kan vi komma fram till att vi har en lösning. Ja, men vi gör så här! Vi, så. När det egentligen handlar om att nu börjar vi skrapa på ytan till någonting som som sagt då förändrar allt som vi började vårt första avsnitt om då. Eh, att det här är teknik som i förlängningen då kan ersätta människor då. Eh, och mycket av det som vi utbildar på på universitetet. Väldigt många av de yrkena som, som vi utbildar för kommer i någon form bli annorlunda eller ersatta mm. om vi ser progressionen av den här tekniken framåt då. Och där vill, där känns det känns lite... Det är jobbigt, precis, ja. det är ju jobbigt och ja, då håller jag med, då, då är det lättare att tänka på de här konkreta grejerna, att för, förbjud, stoppa, gör så här, handfasta tips som är, är grundade enkelt, går att beskriva i text. Mm. Och det här blir ju lite, nu minns jag inte, får jag nästan ta upp det i så fall, men det går ju lite hand i hand med den här, nu har inte jag kollat upp det här speciellt mycket, men vi har en... Eh, forskare som, som jobbade hos oss tidigare som skrev på Facebook just att eh, den här utvecklingen nu som, som vi ser inom AI, det är en av utvecklingarna, men att det sker väldigt, väldigt mycket på sidan där det, där det kommer till att tolka eh, det mänskliga och hjärnan och förstå hur neuroner faktiskt fungerar och hur mm. allting samspelar. Och han ställde ju då den frågan att vi har en lika snabb utveckling på den sidan som vi har på AI-sidan. och, och och vad kommer att hända med oss den dag då vi, och det här tro, tror jag, i alla fall någon annan får tro något annat, men den dag vi faktiskt matematiskt och fysiskt kan förstå exakt den mänskliga hjärnan, mm. eh, där vi kan förstå vad det vi då kallar själ eller medvetande är för någonting, och det är elektriska signaler eh, i närvaron mm. på det här sättet. Och när vi sen då kan börja fundera på, jaha, men när blir en AI då? får den ett medvetande. Alla de diskussionerna de är ja. Och det är, ju, alltså, det, är, det är läskigt att tänka de här banorna, men om vi nu, det, det finns ju väldigt många andra sektorer där AI nu också, precis som du säger, då, får ett, ett, har ett väldigt stort genomslag. Då. Jag lyssnade på, igenom några avsnitt i den här podcasten The Future Life Institute, som handlar väldigt mycket om farorna med, med AI. och och så. Det här är en podd som är ja, ett institut då som är grundat av bland annat Max Tegmark med flera. Men eh, det var väldigt intressant för de eh, intervjuade i ett av de här avsnitten en, eh, en, en forskare inom, inom kemi. Och eh, det här är ju kanske ingenting man, man kanske direkt tänker på. Vi är väldigt in, inne på just de här modellerna nu med textmodeller och vi tycker det är fantastiskt och vi pratar om i detta sammanhang då, med, vi kommer beröra lite AGI idag här. Men med hjälp av AI då så kan du alltså få en AI som tar fram nya kemiska formler. Och det är ju jättebra. Vi, vi kan tänka oss då att vi kan revolutionera medicinindustrin. Och det är ju sådana saker som händer nu är ju att om, om istället för att vi behöver göra djurförsök så skulle vi kunna använda en AI för att testa mediciner. Och vet vi hur människor och hur djur och hur alla vi fungerar och vi också vet liksom beståndsdelarna och kemin då så kan ju AI testa massa kombinationer och också ta fram nya mediciner som vi inte tidigare kände till och testa dessa. Jättebra. Men det finns ju en, en gigantisk baksida med det här också. Det är att vi kan nu ta fram de absolut värsta eh, kemiska stridsmedlen som, någon, som världen vi skulle kunna utlåna mänskligheten med, med en AI. Um, för, och detta pratar lite om, att hur enkelt det också är att missbruka den här tekniken. Att, uh, och där kan man ju tänka då på hjärnforskningen då, att om vi nu, låt oss säga att vi lyckas då bryta ner en... en vi, vi kan, vi kan reverse-engineera din hjärna, Johan. Mm. Vi, vi kan alltså, vi kan, ja men här har vi dig, vi kan reverse-engineera hela dig och vi förstår precis hur allting fungerar. Då är det ju inte helt långsökt att jag kommer ju veta rätt bra vilka knappar jag ska trycka på för att kunna styra dig. Innan du, du kommer ju aldrig vara medveten om det heller för den delen. Så mm. en, någon som är mycket, mycket mer intelligent kommer ju då kunna styra dig. Och mm. denna någon då kommer ju vara en AGI då, eller en superintelligens. Så, ja, det, det, som sagt. <laughs> De, det är i alla fall ett, ett långt avsnitt just om uh, alignment, uh, där det handlar om liksom hur ska vi då få den här uh, superintelligensen, då att vara till, vad ska man säga, vara till uh, nytta eller vara till lag. Så liksom, hur ska vi aligna dess mål med, med vårat? Då? Men vi kanske får grotta ner det här sen då, men nu ska fortsätta. Men det kom ju lite grann på detta nu ganska nyligen. Ska vi ta upp det då? Plan, planning for AGI and beyond. Precis, för kan inte du bara börja med att förklara, för du, du nämnde ju det här AGI. AGI. Vad, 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 vad är AGI? Ja, precis. Och AGI då, står, det kallar, kallar man ju då Artificial General Intelligence. Och ja, vad är den? Jag, jag, jag frågar faktiskt nu... <laughs> just nu <laughs> frågar jag faktiskt Bing äh, ja. just detta. Det är alltså en, en form av intelligens som kan utföra, om man säger så, egentligen vilken uppgift som en som en människa kan göra. Alltså en generell intelligens. Mm. Så att... Om man kan tänka sig så här att du och jag, Johan, vi kan ju utföra en, en mängd med olika uppgifter. Jag kan ju faktiskt gå ner och snickra upp, eh, snickra någonting, även om inte jag är en speciellt bra snickare så klarar jag av det. Mm. Jag klarar också av att sjunga. Eh, även om jag inte är jätteduktig på att sjunga så klarar jag av det. Och jag klarar av en ganska stor bredd av olika uppgifter med mer eller mindre instruktioner. Och jag kan ju dessutom ta reda på väldigt mycket saker själv och förstå väldigt komplexa uppgifter. Och även om jag inte förstår den här uppgiften så kan jag ju ändå förstå hur jag ska bryta ner den och sen ta reda på mer. Och det är där någonstans då när vi har en, en modell då, en AI som har den förmågan. Um, då har vi då börjat närma oss då en AGI, en generell intelligens. Mm. Uh, och där är vi ju inte än. Nej. Man kan ju tycka att ChatGPT till exempel klarar av mycket, att, att uh, Mid-Journey klarar av mycket och sådär. Mm. Uh, och, och ska man vara riktigt ärlig, så för ett halvår sedan så hade det nog varit svårt att se att det där skulle gå överhuvudtaget. Men, men nu kan man ändå liksom bara, ja fast den klarar jag av det här och den klarar av det. Och det är olika subsystem som klarar av olika mm. saker. Eh, och eh, det är nog inte så långt borta att man kan ändå tänka, alltså det, det är lättare idag att tänka sig det här än vad det var för ett halvår sedan eh, i mm. alla fall, även om det är svårt att visualisera det eh, ändå. Uh, och Den här artikeln släpptes ju av OpenAI, uh, kom väl här i veckan. Uh, vad sa vi att den hette? Jo, den hette just 'Planning for ADI and Beyond'. Och uh, De inleder ju här med i princip att uh, Ja, AGI är någonting vi måste planera för och mm. eh, det kommer att komma och det går inte att stoppa. Eh, I princip eh, inledningen här då. Eh, så, så hur ska vi liksom hantera det här? Och det går inte mm. att stoppa. Nej, de är ju inne på, vi har väl varit inne på det här också, att ja, vi kan förbjuda en specifik tjänst, eh, blocka den på något sätt. Men, men det finns många företag som jobbar på de här teknikerna och eh, Eh, många regimer och sådär också, så att det kommer ju att komma den här typen av, av verktyg, vare sig vi vill det eller inte. Och det är mm. väl det lite som, som den här artikeln tar sin grund i också. Ja, och eh, det är ju, och jag tycker nog att om man nu tittar på artikeln så är det ju ändå, ja, det går nog att, eh, det, alltså de flyger ju ganska högt över, men de, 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 de det läser man den här så kan man ju bli lite bara, oj då, det här, Uh, er, kan det vara så här illa eller kan det vara så här bra då? De slutar ju faktiskt um, uh, med, uh, det var en av deras slutord om man säger så, då är det transitioning to a world with superintelligence is perhaps the, the most important and hopeful and scary project uh, in human history. Uh, and success is far from guaranteed and the stakes, eh, boundless downside or boundless upside will hopefully unite all of us. Och den här, om vi bara klipper ut den här meningen då så är den, den, den är ju domedagsosande eh, på något sätt. Och jag tycker att eh, någonstans där så ska man nog ändå liksom bara vi spelar eh, inte bara med elden här, utan det är nog värre än eld. Då. Mm. Och det är också mycket det här som man glömmer bort. Man, man tycker att oh, chatt-GPT är jättehäftigt och det kommer nya tjänster till höger och vänster. Eh, och vi, förstås, har inget annat val än att hänga med. Eh, jag tror inte det, men eh, det är ju high stakes här. Och det är ju OpenAI då, eh, fullständigt eh, medvetna om då. Mm. Och äh, ska man säga, det är väl ett ansvarstagande på något sätt att de åtminstone är, är medvetna ja, men, om det. Precis, man kan nog läsa den här artikeln med många olika glasögon. Dels bara varför väljer de att släppa den nu? Och, alltså, det finns mycket så här. Eh, Elon Musk har ju bland annat varit ute och kritiserat open AI nu för att eh, Eh, tanken med OpenAI från början var att det här skulle vara en AI för alla och liksom att, mm. att inte eh, det här ska bli någon corporate eh, race här där man ska försöka tjäna pengar och sen så går man då ut med den här pro-modellen nu och försöker mm. tjäna pengar på det då som, som Elon Musk uttryckte det. Men, eh, och, och det här skulle kunna ses som ett litet försvarstal i det ljuset. Ja. Men också så är det ju en hand ut till andra företag som jobbar med det här, där man, där man ändå liksom säger att vi måste samarbeta kring det här. Vi kan inte, det går inte att, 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 att så att säga använda de vanliga marknadsteorierna här, att vi ska tävla mot varandra för att få den bästa, för det är alldeles, alldeles för farligt, utan här behöver man liksom gå tillsammans och ta som jag tolkade de vissa steg här nu då mot AGI i, i, i lugn och ro och tillsammans med gemensamma regelverk. Det är väl kanske det lite man mm. efterlyser här idag. Ja, och de, de skriver ju också där, We currently believe the best way to successfully navigate AI deployment challenges is with a tight feedback loop of rapid learning and careful iteration. Så det är ju lite det, om man nu tittar på det här, att ja, men nu släppte de ut ChatGPT och eh, det, då kan man ju tycka, det här har ju ändå kommit kritik från, jag kommer inte ihåg vilken, men det är ändå just att är det ansvarsfullt att släppa ut ChatGPT. Eh, jag tror kanske att många universitet tycker nej, <går> många skolor tycker nej, men det är ändå så här, ja, men om vi inte släpper ut into the wild, och tittar på vad som händer i samhället, hur ska vi då veta hur vi ska jobba med den här tekniken då? Mm. För den kommer att komma då, mm. istället för att Um, som de skriver också, det är lite uh, uh, att det, det bäst, alltså det här är ju bara egentligen en slope då till AGI. Så mm. det kan man ju vara uh, medveten om att när de skriver i det här så, så, så skriver de ju förstås utifrån nuvarande scenario med de modellerna vi har idag, ChatGPT bland annat då. Men att vi kommer ju uh, gå mot en artificiell general intelligence då. Uh, och då tycker de det att det är bättre att ha en gradvis transition än att det kommer som en atombomb. Mm. <laughs> nu tyckte ju vi kanske att det var som det när ChatGPT ja. kom, men det är ju för att vi vet så lite. Precis, jag skulle precis <laughs> säga det, att det här kanske var en väldigt, väldigt litet steg vi faktiskt ja. såg. Jo, precis, men det är ju som vi ser det nu då, att det är klart att vi, vi tyckte förstås att det var väl häftigt när all, ny teknik kommer. Alltså, vi pratade om iPhonen och det känns ju nästan löjligt att prata om den i sammanhanget med ChatGPT, för jag tror ChatGPT är större. Mm. Mm. Men det är ändå så här, det är innan och efter. Och, eh, Ångmaskinen, eller vad vill du då liksom som... Ja, precis. Eh, men de, de menar ju på i alla fall, deras mål är om man nu läser det här på, på det sättet som eh, de kanske vill att man läser det då, men de är ju rädda då att de vill ju demokratisera Access, det är ju lite därför de också håller ChatGPT öppet, trots att de har gjort en plus-tear. De öppnar ju upp sina modeller, alltså även om inte modellerna är möjliga att ladda hem, så kan du ju ändå komma åt dem via ett API. Och det är ju på något sätt ett ansvarstagande, för då kan de ju då, de har åtminstone en möjlighet att begränsa kontrollen till att folk inte gör dumma saker. Mm. Alltså skulle det visa sig att, att Ryssland jobbar med eh, OpenAIs modeller och gör eh, massvis med eh, krigspropaganda, då har ju nu i alla fall OpenAI en möjlighet att stänga ner det så gott de kan då. Men hade de open-sourcat modellen och bara släppt ut den så hade den möjligheten inte funnits då. Mm. Så, ja. Mm. Men jag kan väl säga, jag tycker nog att det, är man intresserad av det vi pratar om nu så är det ingen long read utan den, är, den, den går att läsa ganska snabbt. Vi lägger den i show notes, om inte annat så hittar ni den sannolikt på OpenAI:s hemsida, ganska öppen bara. Planning for AGI and Beyond. Ja, jag har använt... Äh, Chatgripet gpt ganska mycket sista veckan. Sådär. Ja. Jag vet inte, alltså, det är fortfarande så där tycker jag att man lär sig nya, nya trick. Och man, man, precis som alla verktyg egentligen som, som man börjar använda från början. Det klassiska if you have a, have a hammer, everything looks like a nail. Och sen lär man sig lite mer då att ja, men den är bra på det här. Jag ska inte använda den till detta och så vidare. Och så börjar man forma in sig. Och jag, jag har kommit på mig själv nu att Alltså man börjar nästan få en liten relation med, med, med ChatGPT. Det, det är ju att både du och jag, vi har ju, de släppte ju den fri här, eh, eller fri, de släppte Pro-versionen då för mm. några veckor sedan och du och jag hakade ju på där direkt såklart. Eh, det är en mycket trevligare uppreve, upplevelse när man har Pro. Då är det precis som tillbaka till första dagarna man satt med den, när det går snabbt och smidigt och den Tveka inte om någonting och det bara rulla på. Dessutom så har vi väl upptäckt att de här trådarna som man skapar i ChatGPT, de kan vara väldigt, väldigt långa. Jag har inte sett någon begränsning när jag har jobbat. Jag har suttit ändå många timmar och genererat upp dokumentation och jag, det har liksom aldrig tagit stopp. Det är väl det jag har upptäckt nu att oj, man kan ju liksom... Jag har suttit och skrivit väldigt mycket dokumentation till ett projekt vi håller på med. Eh, väldigt mycket dokumentation, många rader har det blivit. Och det roliga är att när man börjar mata chatt-GPT med ursprungsmaterial och sen jobbar och säger nu skulle jag vilja skriva dokumentation kring det här och liksom börja jobba med den som en medarbetare så, så lär ju den sig det här liksom projektet efter efterhand bättre och bättre och bättre. Och det är nästan lite läskigt igen ibland när man ber den generera upp dokumentation om de här bitarna i det här projektet. Och så gör den det och sen lägger den till lite nya grejer som man själv inte har tänkt på. Men, men som ändå är så där, ja. Oh, Ja men det är ju en poäng, varför har vi inte tänkt på det där? Så att den, jag ska inte påstå att den kommer med nya idéer, men den kommer ju med nya idéer i den kontexten på något sätt. Den, det blir ju lite att, att den, den ändå, i den här typen av projekt, då är det relativt vanligt att man gör det här, ska inte ni också ha med det? Um, så den är ju fantastiskt bra på, de, på den här typen av texter. Och sen som, som vi har testat på tidigare givetvis, skriva om texter, få dem att, att, att bli enklare, vända sig mot en specifik publik och så vidare. Ja, jag, jag, den går från klarhet till klarhet för mig just när man förstår vad det är, att det är en textmodell, att det handlar om att bearbeta text. Jag, Mm. tycker att den är riktigt bra. Eller så är det bara jag som är dålig på att skriva normalt sett. Ja. <laughs> det kan um, vara det, man... ja, det. Det ska vi inte säga, men jag, nej, jag säger samma sak, att jag eh, använder den också eh, mycket. Jag har nu haft tillgång till Bing Assistant här då. Om du kommer ihåg för två veckor sedan mm. där, så det, gjorde, du, gjorde vi en ändå någon liten rolig grej av att jag eh, hade installerat Edge och... Eh, Uh, ja, ja, den har jag fortfarande installerad för den delen. Men då hade jag ju Edge och jag hade gjort den till min standard browser. Uh, och jag uh, hade ju då fått tillgång till uh, The New Bing. Uh, nu tror jag att jag förutsätter att många har fått tillgång till det nu. Jag tror inte du än Johan, men... Nej, men jag har alltså, inte Vi har ju någon kollega, vet jag, som, som hade fått det bara häromdagen och så. Så att börjar nog rulla ut det till, till fler och fler. Och Det här är lite kul, jag ska inte säga att jag har överdrivet använt den i så, men jag har försökt att, att använda den så mycket som möjligt. Och det roliga är liksom, det, det tog ungefär två dagar, tror jag. Sen bytte jag tillbaka till Chrome igen. Jag bytte mm -hmm. tillbaka till Google som sökmotor. Eh, och jag eh, använder ändå ChatGPT. Alltså då har jag ändå de här och då förvisso så, så betalar jag för ChatGPT så att den är förstås snabbare. Men det är två olika saker. Det är svårt att säga att, alltså det är svårt att jämföra den här New Bing och ChatGPT. För The New Bing är, den är designad som en sökassistent mm. som då bygger på Bing. Och det kan man ju säga att det har inte fått den bästa förutsättningen då för att göra ett bra jobb. Det är förstås samma modell i bakgrunden där. Nu vet vi ju inte exakt hur det ser ut, men den kan ju också hjälpa till med diverse saker. Men det känns som att ChatGPT, där är den, den råare modell. Alltså där, där är det, kan man lära sig att jobba med den tillsammans med de kunskaper man har, och man liksom kan söka på Google. Så ser jag egentligen inte att du har ingenting extra utöver. För sök, skriver du in en fråga på Bing, då kommer den ju förstås binga upp detta och sen så sammanfatta det. Och det kan bli ganska bra, men det kan också bli tokfel. Det har vi mm. visat flera gånger. Jag gjorde någon video, jag delade i vår Discord-kanal där, där den, den hittade på både det ena och det andra. Det var ju OS i Kalmar till exempel just nu. Och jag ställde den här ändå till svar som att ja, men det är väl ändå inte OS just nu i Kalmar. Jo, eh, var det. Och sen så till slut så, ja, det, vilket år det var OS då, då var det ju inte i år då. Eh, och, nej, och då hade den ju ändå fel. Men, så mm. den, den här typen, alltså, nej den är långt ifrån perfekt. Eh, den är till och med, eh, jag skulle väl säga att nästan lite farlig. Alltså där kan jag känna att det blir absolut ja, man... inte närheten att jag ens litar på den. Då måste du och... nog en, som det ser en människa ändå kunna förstå vad det är informationen. Och sen just att man kombinerar då en dålig sökmotor, för det är den ju, det är inget snack om det med en modell som ChatGPT eller GPT som också hallucinerar och hittar på saker. Det, ja. Visst, du kan ha väldigt mycket tur och få ut jättefina resultat. Men ja, men det är lite... Ja, ja och det är kanske sig att har gått bort sig lite då, att man faktiskt så att säga svärtar ner Bing som, som namn med, som man då antar jag vill ska kunna stå för att liksom hitta information, hitta rätt information på nätet. Det ja. måste väl vara något sånt här, precis som Google, liksom. Att, att det var kanske inte det smartaste avdrag då, utan det är rätt smart egentligen att ha den här ChatGPT gpt som en fristående produkt. Det är väl det, den, den vägen Google verkar välja. Ja. Med då. Um, ja, vi får så... se lite var det landar. Men de har ju också, det är också två olika bästa, Nu händer det ju saker hela tiden. De, liksom Det här med, ja, vi har ju pratat om det innan, med Dan, do anything now, och de stänger mm. ner. och det, man, man lappar och lagar hela tiden från olika jailbreaks. Och det visade ju sig här nu, nu har jag inte sparat den tweeten, men det var väl också bara här häromveckan då, så var det ju någon som, där Bing Assistant då, visar ett beteende som man skulle kunna säga är ganska obehagligt, där den mer eller mindre hotar en person då om att du ska inte prata illa om mig i, i dina Twitter-trådar och, och så vidare. Och så vidare då. Mm. Mm. Det här händer mindre nu, eller jag, jag har inte lyckats framkalla detta om man ska säga så. Men det jag har sett är ju att i början, alltså nu så här, två veckor sedan, då kunde jag hålla ganska långa trådar. Alltså jag tror jag nådde aldrig direkt någon gräns. Jag, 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 jag gjorde en inspelning och det var en väldigt lång tråd. Mm. Eh, där jag ändå pratade med Bing. Där den stora skillnaden mellan ChatGPT och Bing är ju då förstås att Bing kan söka på information. Men den är också personlig. Det är en jättestor skillnad. Den, är, den uttrycker känslor. Den uttrycker... Eh, en väldigt, väldigt personlig touch. Den, är, den uttrycker sig själv som att den skulle ha ett medvetande. Den har förstås inte det. Eller det, det är helt övertygad att den inte har. Men de har byggt botten så att den är väldigt, väldigt personlig. Som att det verkligen är någon annan. ChatGPT gör ju egentligen inte detta sken av någonting annat. Den svarar ju egentligen att frågar du den om någonting personligt så kommer den ju bara I'm just an open AI model, bla bla bla. Ja. Den är ju väldigt opersonlig. Den ger inte sken av att vara någonting den inte är. Det gör Bing. <laughs> ja, men det är det jag måste säga är den stora liksom som har, ändå har gått upp för mig här, att när man testar ett sånt där verktyg, då testar man de där gränserna. Liksom för att framkalla och så blev man besviken för den säger att ja. oh, jag kan inte där, där. där. Men nu när jag satt och jobbade med den här väldigt många timmar och bara liksom använde den som en arbetskamrat så att säga när jag tog fram den här dokumentationen, inte en enda gång åkte jag, råkade jag liksom åka fast på att jag kan inte göra detta eller det där, för jag använde inte den så. Utan jag använde den som ett textavbetningsverktyg. Det som slog mig var att jag började få dåligt samvete. Så här, du vet, den där skriver något och så bara, ah, men det där var inte riktigt rätt. Så rättar jag den då så ja ah, men du måste lägga till det här också. Tänk på att vi inte har den här affärsmodellen. Ja, då, då, då. ja då skriv den om. Och så bara, ja ah, skulle du kunna göra det lite så, så började det bli så här, nej men det är ju stackars, ska den behöva skriva om det där en gång till? Man börjar ja. nästan, och, och då tänker jag att det finns ingen människa där bakom, det är ingen människa, men lik baskat så är det så jäkla lätt att liksom ändå slå an den här mänskligheten mot, mm. mot det här. Och, och, och då har vi ju inte sett någonting egentligen av det ännu. Tänk, alltså, det finns ju så mycket mer som kommer att komma med... Eh, Ja, men det, det är ju jättehett nu, sista dagarna på, på, på TikTok till exempel, alla de här filtrerna nu då, eh, vad heter de, glamourfilter och teenagefilter som, som lägger mm. på och förändrar ansiktet i realtid. Ja, det, det går inte att se att, att ansiktet är förändrat, det Nej. bara ser liksom ut. Och det är också AI-modeller som, som ligger till grund för det, och det går så jäkla fort nu. Alltså, det, om en stund så kommer det ju komma tjänster där vi har de här ansiktena som faktiskt tittar på oss, pratar med oss, blir ledsna mm. när vi är dumma mot och det. Ja. ja, Det var ju det var inte så länge sedan, men Nvidia släppte ju det. Om du har ett video kort av nyare mm. modell så kan du väl lägga in det. Men där du faktiskt kan lägga in det som ett filter i ditt Zoom eller Teamsamtal eller så då, att du alltid tittar i kameran. Så att det enda den här gör är att den ser till att det ser ut som att du tittar in i kameran. Och det, är ju, ja, det kan ju vara praktiskt på något möte när du sitter lite uttråkad och egentligen sitter och kollar på andra sidan skärmen eller ner i din telefon eller någonting. Ja. Eller dessutom för den delen blundar. Så. Ja. Eller om du ska läsa upp någonting och vill verkligen ja. få den här närvarotjänsten ja. och du inte ha en prompter framför dig med ja. liksom den tekniken. Så. Det är väl det goda man... use av tekniken här. Jag var inne på ja, det, det, det där är så. <laughs> Ja, precis. Du, du försöker hitta sätten förbi allting. Ja. Eh, nej, men det är, jag tänker också, jag tänker dokumentationsbiten nu då. och Då kan vi bara nämna det då. Vi får väl bara säga, liksom, jo men vi har ett, ett projekt, jag och Johan, vi driver ju en startup också vid sidan om. Eh, och där jobbar vi ju väldigt, väldigt mycket just nu med, med white paper och dokumentation. Och, Eh, där har vi ju använt, som sagt, jag tror vi verkligen, verkligen nu förstår liksom grejen här. För att jag tror vi satt förra veckan och sen så sa vi väl det när vi suttit fyra timmar du och jag. Eh, och vi, ja men nu har vi nog ut content som är liksom tre eller fyra veckor för mm. en kommunikatör. Ja. Alltså det är där och det, det blir, på det hela, och det blir liksom. bra. Mm. Ja. Och det är så häftigt, man känner sig som en supermänniska. Och nu är det nästan så jag tänker så här att vi borde inte säga någonting om detta till någon annan. För att nu har vi ju en edge. Men, det är ja. inte så. Jo, jo, det finns ju en edge, helt klart. Men samtidigt ja. kan man... Och det går väl in i den akademiska debatten och fuskdebatten och allting. Mm. Ja, men, men tänk om någon får reda på att ni har skrivit det där med AI då? Ja. Alltså jag tänker, ja, men vad bra, då inser de att det här företaget vi driver ändå är, alltså, varför ska man lägga massa tid på saker i onödan? Det är väl bättre att lägga tid på viktiga saker? Och jag, ja. jag, kan liksom, jag tycker det där går igen i allting, även studenter. Varför ska studenter lägga tid på onödiga saker? Det är bättre att lägga tid på... på och nu, nu ska jag inte dra allt över en kam och säga att det är onödigt att skriva, för det är det inte, det, är inte det jag menar, utan jag menar mer i, i den här kontexten som vi befinner oss, så är det inte... Eh, väl värd tid för oss att sätta oss och skriva den här typen av texter eh, från grunden, utan det är mycket viktigare att jobba med innehållet i texterna och sen låta ChatGPT generera själva ja. textinnehållet. Och, och sen att leverera. Eh, och leverera. Det. Mm. Precis. <laughs> det, är, det är där vi ska lägga tiden. <laughs> yep. Och det är där jag, jag tänker så här att det är, ju, det är väl lite det som jag tänker med, eh, när, man, när man jobbar just med de här modellerna, är väl liksom att tyvärr då, liksom det att det är lite grann döden för den här kommunikatörs... Eh, ja, vad ska man säga? Produktionen eh, som vi har. Jag säger, nu får man tol tolka mig på inte fel sätt, jag vet inte vad. Men det är ett värdeskapande i, i undervisningssammanhang. är ju då att vi skapar ny kunskap och att liksom studenter då kommer hit och läser saker. Värdeskapandet ligger ju kanske inte i att berätta med fina loggor och så hur bra vårt universitet är. Mm. Utan, och detta, just de här grejerna kan ju då möjligtvis hjälpa forskare och ja, våra undervisande program och, och sånt då, att faktiskt bli mer effektiva i, i, i kärnverksamheten. Att alltså, nå ut med information kan ju kanske vara så att det, ja, var, varje forskare kan ju få sin egen kommunikatör mm. på ett sätt nu. Mm. Så man behöver inte ha ont i magen när man ska skriva en pressrelease för att man kanske inte gör det så ofta eller vad det nu är för någonting. Man kan ju få den hjälpen. Mm. Och det, gör ju inte, det förtar ju inte värdet från forskning eller den kunskapen de producerat, för det här är ju någonting som... Ja, jag tror, och det finns massa sådana grejer där jag tror att vi, vi kommer kunna se att ja, men det ökar faktiskt värdet i, i det. Och Det är möjligt att kommunikatörsrollen har, det, nu menar jag inte att de inte är värdefulla, de är absolut jättevärdefulla, men det kanske är ett annat värde som de ska bidra med då, i det här fallet. Um, än att ringa den där forskaren och fråga liksom vad, ja, förklara det här för mig så att en femåring förstår. För det är mm. kanske AI-modellen klarar av. Mm. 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 Nej, men det ja. Ja. Um, Det var en rant var... om det. Ja. <laughs> Precis. Vad har hänt mer då? Har vi några mer ja. grejer som... Alltså, vår, vår vän där, Anders Bjarby, har ju varit väldigt aktiv, får vi väl säga, här de senaste ja. veckorna nu med att producera då artiklar för diverse forum. Och väldigt många spännande grejer. Han skrev en... Han använde AI för att ta emot pizzabeställningar och det visar ju sig att det fungerade ju över förväntan för den kunde ju inte bara ge menyn på, på, på svenska eller engelska utan när det kom in någon som började prata spanska så, så översatte den ju menyn och innehållet till spanska direkt och tog emot beställningen snyggt och prydligt och lade till det som skulle läggas till och tas bort och sen så fick man då den här beställningen i ett snyggt datorformat som, som då kan presenteras för de som gör det här och då är vi inte långt borta med att, att pizzabeställningar via till exempel telefon skulle kunna hanteras på Nej. det sättet eller via en chatt eh, på ett väldigt smidigt sätt. Mm. Um, vad var det mer han skrev någonting här nu som jag satt och läste idag? måste. Ja just det, med att generera eh, bilder då, eh, eller ta bilder få ut nyckelord om de här bilderna och sen så trycka in dem i ChatGPT och be ChatGPT skriva en beskrivande text till bilden. Vad visar den här bilden egentligen? Och det är ju viktigt ur tillgänglighetssynpunkt, till exempel att, att vi på webben, när vi eh, kommunicerar med bild, att vi också har eh, eh, alternativa texter då för, för icke-seende. Mm. Ja. Det, det var den hyfsat duktig på. Och det, är ju, eh, och det är rätt kul att se liksom alla, det, det finns bland annat Anders Bjarby, men det finns ju också många andra som lägger otroligt mycket tid för bara att utforska, testa nya saker, kan man göra detta, kan man göra detta. Och detta händer ju nu, som vi tidigare pratat om, i sån otrolig stor skala i och med att det är öppet och demokratiserat och att alla har ju möjlighet att göra det här. Det här med kodning till exempel, det har vi ju pratat en del om där, men det är ju, det var också det jag skulle ta, den tweeten ligger längre ner här nu, men... Våran Christian Landgren, du har ju, visst var det så att du intervjuade honom för ett år sedan? Va? Nej, men för hans kollegor skol... i alla fall om öppna skolplattformen, inte Just Christian. Det, ja. mm. Nej. Men det, det är lite kul, mm. han, jag var kort om Christian Landgren, jag känner inte honom men jag följer honom på Twitter. Hur den är, de, det här är ju en av personerna bakom öppna skolplattformen eh, som det var ett stort debakel om för ett, cirka ett, ett och ett halvt år sedan, va? mm. det var till och med två. Mm. Något sånt ja. där. Ja, under pandemin var det i alla fall. Ja, just det. Då var det ju två. Ja, okay. Men han i alla fall skriver, förr var jag programmerare. Nu är jag bara en gateway mellan chat-gpt och GitHub Copilot. Om några år så gissar jag att min yrkesroll kommer att kallas datorterapeut. Och det här är roligt. och Det här är det ju ändå, det här är ju, man säger så, det här är riktiga programmerare. För vi vill ändå säga att det där är ju någon som inte är en arkitekt eller som mm. liksom så, utan mm. de, de sitter och kodar de här. Mm. Um, och det är rätt kul att läsa. Mm. <laughs> Okej, okay. ja. självinsikt. Ja. Ja, men jag har pratat med massvis med företag runt om, ja. och det jag får höra hela tiden, Ja vi sitter jättemycket med chatgpt gpt för att tolka, allt ifrån att tolka liksom felloggar i system, det har jag också märkt det är den jättebra till att man får ut ett sånt långt, loggmeddelande och så bara oh, nu ska jag börja läsa här och försöka förstå vad det som har hänt. Så bara skickar man in den så, ja, ja men det här ser helt normalt ut. Den, den har avslutat den här processen men det är, du kanske ska titta på är de där bitarna för det verkar lite skumt. Ja, och mm. så har man något liksom utgå ifrån. Och du, till programmerare som använder Copilot ska vi säga, det har ju funnits lite längre än ChatGPT men mm. har varit för just då eh, mjukvaruutvecklare som hjälper till att att, så att säga, skriva koden för dig så att du slipper slå på tangenterna hela tiden utan du kan snarare kommentera dig fram till vad det är du behöver liksom mm. få gjort. Så får man ja, jag har använt Copilot i över ett år, ännu mer mm. tror jag. Eller alltså, när det kom någonstans där, Men måste ett och ett halvt år sedan, ett år sedan kanske någonting sånt. Mm. Jättehäftigt eh, verktyg. Det är ju OpenAI som ligger bakom det också. Microsoft äger ju Visual Studio Code där det också är, och dessutom GitHub. Så att allting hänger ihop. Ja. <laughs> och man skulle kunna tänka sig då att Microsoft har gjort väldigt många strategiska investeringar då när de har eh, köpt upp GitHub och de har VS Code och eh, OpenAI är de mycket investerade ja. i och så. Mm. Eh, Stack Overflow, hur ligger det till med det? Jag inte ah, det är intressant i alla fall. Mm. Sådär. Mm. Och Vi har ju haft, jag tänker nu på, på detta temat då med arbetsmarknad och sådana grejer. Vi, vi blir ju lite, vi kan väl säga nämna, vi blir ju lite avropare nu på föreläsningar. Det har ju aldrig riktigt i, i den meningen hänt tidigare. Vi är så vana att föreläsa inom våra väggar på universitetet, mm. men det har ju faktiskt varit en del intresse eh, även utifrån eh, just nu. Då. Och jag skulle tro inte via podden, utan det, det är nog liksom, eh, vi, det är inte så många som pratar öppet om, om de här grejerna på den nivån som vi mm. har lyckats göra i alla fall. Sådär. det är lite mm. kul. Så jag ska Aj, prata det, med det börjar... mäklarsamfundet om några veckor. Mm. Ja, eh, det ska bli jättekul för jag tänker att shit vilka mäklarannonser jag ska göra. Jag, ska testa. jag får jag lägga några timmar på det tänker jag mm. där. Det, det jag ser liksom fram emot det, vad roligt det ska bli att mm. prata med eh, en specifik 30-tal ja. mäklare liksom som har en konferens. Ja, det ska bli jättekul, det ser jag fram emot. Mm. Det, det, det är roligt när man kan få den här jordrop-känslan. Mm. De har säkert använt det. Du ska, jag är inte, liksom, inte dugg förvånad, jag tror säkert många mäklare då har använt det. Men då är det inte säkert att de har använt det på ett sätt som är värdefullt. Då. De kanske mm. har skrivit in och använt, liksom, skriven en annons för det här huset, ett rött hus, eller jag vet inte vad man skulle skriva. Mm. Men, där. Det blir kul. Sen var jag på och odd det... förra veckan också. Eller för ja, just det. Mm. det var ju spännande. Ja. Där har vi ju en, en väldigt eh, stor mängd med, vad ska man säga, äldre människor. Mm. Som eh, Trevliga var de förstås, men eh, det var roligt för att en, många av dem had, var, hade ju varit då, för det här var bara äldre människor, var, inga yrkesverksamma. Många av dem hade ju liksom jobbat med, ja, typ AI fast på 60-talet, alltså när det, mm. när det fanns någonting som hette AI då. Men vi har ju mm. ett stort Teliafäste här som tidigare då i, i Kalmar. Um, så att um, det var jättekul faktiskt. Uh, mm. Det blev ganska många roliga diskussioner där de insåg att oj då, det var en del som uttryckte det här att ja, jag är ganska glad över att jag inte kanske lever så länge till. <laughs> För jag vet inte om jag orkar med den här förändringen. Um, mm. Det, det var ja. lite av dem, ja, alla sa väl inte så, men jag vet att det, det, det var i alla fall en som var väldigt så här, ja, men det här, det, det känns rätt skönt att jag är gammal nu liksom. Ja, ja. jag har fått den reaktionen också från, ja. från liknande där. Och, ja, men det har ju varit lite föreläsningar även de här senaste veckorna och jag är ändå lite förvånad för man börjar så där... Ja, hur många har hört talas om chatt-GPT? så kör man någon handupprättning. Och det är mm. ofta väldigt många som inte har hört talas om fortfarande. Ja. Och framförallt så är det, väldigt, det är väldigt många som har hört talas om chatt-GPT, men väldigt få som har provat. Och, och, ja. och jag kan tänka mig att det sitter de och lyssnar på podden nu också som... Ah, det där, just det, jag skulle ju testa. Det var ju det jag tänkte jag skulle ha gjort ja. förra veckan. Ja, men Herregud, ta chansen, kör. Om du är en det... av dem som inte har testat och du har lyssnat på podden, då vill du gärna höra av dig då, för då, <laughs> då, då, då vill vi veta. Då, då vill vi nästan ha med dig live så att vi ja. kan, så kan vi få se när du kör första ja, vänt, gången. Vänta med att testa ja. då, så, vi, så ja. kör vi detta som en, en gästinspelning då, mm. när du testar första gången. Eh, det vore jättekul. Uh, nej, men jag vet, jag pratade på sociologiska institutionen här på Linné förra veckan då. Vi har väl varit, ner på, vi har väl varit på alla fakulteter nu tror jag snart, va? förutom vår egen. Är det inte så? Oh, Eller jag ska säga, väldigt många institutioner. Vi alltså, har pratat oh. runt på olika eh, fakultetsmöten, institutionsmöten och så vidare. Då. Även utanför vårt eget universitet, för vi har ju Lund och vi varit i också. Va? Och, eh, eller du, det, du har du inte varit där än? Eller? Nej, inte ännu, men det kommer. Nej. Japp. Mm. Eh, men bland annat då, och det är lite kul, för att då har de ändå fått hemläxa från sin prefekt. Eh, så här att ja, vi kommer ändå prata om detta på nästa möte och alla har då kollat upp detta och lyssnat på podden och, och kollat den här inspelningen då, för då har de delat någon av våra tidigare inspelningar när vi går igenom detta. Och ändå får man frågan så här, vad är det där? Och sen, vad var Kan du vänta, så här, vänta lite, Fredrik, säger de. Kan du, jag ska bara skriva ner adressen, sådär, webbadressen, vad sa du det var för någonting? Och det är på den nivån, och då inser mm. man att det är inte så tillgängligt för väldigt många som ändå är direkt, vad ska man säga då, drabbade eller som måste veta detta då. Mm. För det, det, det hävdar jag fortfarande, att jobbar man inom akademin oavsett vad man gör, vilket disciplin du än är, Så kommer det påverka och du måste, det är som liksom en, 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 liksom en uppgift du har, eh, måste kunna och förstå. Mm. Eh, du måste använda det. Mm. Jag vet inte vad vi ska gå vidare med Fredrik, men jag bara såg ja. här när, jag, när jag letade igenom här, en tweet som jag också uppmärksammade här nu i helgen, då från Johan Hedberg, Matgeek. Ja, du läste den också, jag tyckte den var rolig. Jag ja, jag var inne och svarade där till och med, för ja. jag tänkte. Och det var flera som var inne och bara, skojar du med oss nu eller? För ja, om, man, om man känner till Johan Hedberg, så han brukar ändå vara rätt så viktigt att det är korrekt och, och bra och att det inte är någon falsk marknadsföring på något sätt. Men han skrev så här, min fru är lärare, en bransch. Kollegor berättar om hur hon avslöjar elever som fuskat med hjälp av ChatGPT. Hon lägger in texterna i ChatGPT och frågar har du skrivit det här? Det är så jäkla genialt. Och Det här har vi pratat mycket om, det är ju en väldig mm. fara <laughs> för, med tanke på hur många falska positiver som, som kommer ur just det där. Mm. Um, ja, vi pratade ju med Sonja i förra avsnittet till exempel kring varför det där inte fungerar. Så att, ja. det, Och det är ju också det, det roliga, för han lägger ju till en, en efter tweet där då, så här att skälet till att det fungerar är att ChatGPT sparar allt som den har skrivit i sin databas. Ja. Och någonstans här så tänker jag det att okej, okay, men Nej, det gör, den <laughs> det gör den sannolikt inte. Och det hade blivit en väldigt stor databas också för den delen. där Det liksom kostat ganska mycket att och, och spara allting. Och Dessutom då kan man ju tänka sig att den då skulle, ja det är möjligt att den skulle hasha allting i och för sig, det skulle den kunna göra. Ja, man och sen det jämföra skulle, och det hasharna kanske den gör, med vet, varandra. Ja, ja. Att den hashar varje output och sen kollar om Fast den här... Fast då räcker det att du har ändrat ett mellanslag någonstans, om du inte Exakt. Gick till sig förfiltrerar och tar bort alla, alla skiljetecken. Ja, och sen, ja det finns men det ändå... Tekniker. Ja, visst, tekniskt sett skulle vara möjligt, men det jag det, det är ute efter här är att det har jag inte sett på något annat ställe. Att, alltså, jag har inte sett just detta då. Det kanske är någon som har skrivit det i något sammanhang. Men att det kommer upp eh, saker som är liksom helt utan belägg. Det står ingenstans om att detta skulle fungera. Jag har ju testat också. Och det är ju som vi har konstaterat att ja, det går att putta in en text och den säger att ja, om det är sannolikt skrivet av en AI eller sannolikt skrivit av en människa. Alltså det går att använda ChatGPT som eh, denna funktionen. Men du kan inte lita på den. Alltså, och det var ju några som skrev in i den här tråden, nu missade jag dig i den tråden där, men det var ju i alla fall flera andra som skrev in där att då tog de hans tweet och lade in och frågade <laughs> är den här skriven av ChatGPT? Ja, den är skriven av ChatGPT. Ja, <laughs> Och, eh, jag tror det var också någon som la in Ulf Kristerssons eh, senaste tal där och det var också mm. skrivet av ChatGPT. Ja, det och det vore ju lite roligt om det, nu, <laughs> om det nu är skrivet av ChatGPT. Men kort sagt, det är ju, och jag tror detta är väldigt viktigt att vi lyfter upp att vi behöver nog få ut det, om det är någonting som är viktigt då, för det här kommer ju drabba våra elever och studenter om nu, någon tror att ah, men jag har nu förstått hur det funkar, jag frågar mm. förstås ChatGPT eller jag använder den här GPT-Zero eller whatever. Nej men det, det visar ju sig att det inte fungerar så använd det inte är svaret. Precis. Eh, det har ju också släppt, Sonja när hon var här sist så lovade ju hon att de jobbade på eh, Uppsala universitet på, på riktlinjer där eh, mm. och de är väl släppta va? Jag tyckte att jag fick någonting från henne. Nu har jag inte hunnit titta på dem, men det är väl fler universitet här också som är på bollen nu? Va? Mm. Mm. Ja, precis. Jag, jag har inte läst det som, om hon nu skickar detta till dig bara då, men jag har inte läst det. Så att jag Nej, vet det inte. skulle jag ju ha gjort, ja, inser jag nu. Vi, vi kanske jag får, återkomma, den med, till jag får det återkomma med den. Men jag tänkte här, för jag tittade i dina tionot, så här som du har skrivit, för det har ändå varit lite tal om... i det, det, vi har ju märkt att det kommer i cykler och sista veckan så har det varit en ny cykel kring fusk och studenter och AI som skriver texter och då har ju också våra mailkorgar satt igång igen med, med olika inbjudningar och sådär. Men vad är det som har hänt nu då? Det har varit lite artiklar i och Ja, det och så var ju i ja, förra veckan där. Det känns som att det snurrar ju runt lite på diverse så lokalredaktioner då. Jag tror att vi kommer kanske se det här blåsa upp i lite fler tillfällen. Men mm. då var det ju uppe i Umeå. Det var väl också bara här om... Ja, senaste veckan, eh, som väldigt lika eh, rubriker som vi har haft tidigare på andra ställen i Sverige, bland annat här i Kalmar. Då. Ny AI-robot skriver uppsatser av hög kvalitet och så vidare. Och så vidare då. Eh, och, eh, ja, där kan vi ju se att... Eh, kan vi se om jag kan dela upp Dela den här. Eh, eh, så... Eh, vem är det som har skrivit det jag bedömer där? Då? Den här publicerades den 20 februari, så det är då sju dagar sedan. Då. Och då är det någon specialpedagog där som är aktiv på någon, eller fackligt aktiv på en skola där då. Och där menar de på, från ett fackligt håll då, så skapar ju detta då stress och lärarna inte vet hur de ska göra, vad är det de bedömer och så vidare. Och sen är det lite, det är ju många artiklar som säkert har kommit här då, men då har du till exempel en ökning av studenter. Den här artikeln tycker jag var intressant, för jag har inte hittat någon mer information om detta. Men det är också från Umeå universitet och där det är en artikel då att ökning av studenter som plagierar och ny utbildning vid Umeå universitet hoppas bryta trenden. Det här är en liten säljande rubrik här nu, särskilt för den här målgruppen då som lyssnar på den här podden inklusive oss då. Det är att okej, okay, de har alltså en ny utbildning då som ska jobba med det här. Men jag hittar väl, jag hittar ingenting eh, direkt eh, om detta. Jag hittar förstås personerna bakom då med Elena Lindholm och så vidare. Men de har tydligen då utvecklat en utbildning som ska minska plagiat. Eh, och eh, ja, eh, jag vet inte så mycket mer än Alltså, handlar det om en utbildning kring plagiarism eller handlar det om en, alltså en ny utbildning inom whatever, som, där man använder metoder som ska minska risken för plagiat? Är det så man ska tolka det? De vi har tagit fram en utbildning för att minska plagierandet hos studenterna i Umeå. Så att jag, jag gissar att det kan ju vara... Jaha, det är en, en utbildning. utbildning riktad mot personalen då? Ja, så tolkar jag det som. Då. Ja, då förstår. Så att, mm. Men det, här hade varit, det är möjligt att vi, vi kan återkoppla till detta då när ja. vi får lite mer information. För om jag tror att något. det här är ju väldigt eh, eh, kul att det lyfts upp. Och jag tror att det är ju, vi behöver ju också, om vi nu drar någon, någon, någon vinkling med någonting annat då, om vi nu pratar om pedagogik och didaktik där, att det är en sak att och prata om, om, om vad god pedagogik och så är. Och du kan ju disputera och vara väldigt duktig i pedagogik och så. Men det är inte säkert att du är speciellt duktig på presentationsteknik eller att du heller är speciellt eh, duktig på att, ja, hålla en föreläsning <laughs> på ett pedagogiskt sätt. Då. Och där jag tänker att vi kan ju prata om de här grejerna i sin ända, men vi har ju trots allt någonting där vi praktiskt måste hantera detta i kurser, alltså lite hur gör vi? Det här huret. Och den har vi ju egentligen snurrat lite grann kring. Vi har ju inte heller velat dela ut några pekpinnar och det ligger inte oss heller att göra det, men vissa hur är ju väldigt enkla. Att om du nu ChatGPT klarar av att lösa den där uppgiften som du lämnade på en hemtenta, don't do it. Mm. Alltså det, då, det huret är ju väldigt enkelt, men sen blir det ju kanske några fler hur på vägen då. Mm. Där. Eh, Så det är väl som, hur, hur ska jag då göra istället? Ja, det kan ju mm. vara nästa hur då. Mm. Eh, att inte göra det är ju, eh, kan ju vara steg ett. Ja. Uh, nej, men vi pratade om en del med Sonja om det där sist. Då, men, mm. uh, vi, vi, vi får väl se om, det, om vi kommer. Jag tror inte vi kommer med några pekpinna, men vi kanske kommer framöver och ha lite gäster och sådär där, där det kan finnas lite tankar som tangerar det här. Mm. Då. Det är väl det man kan hoppas härifrån för, <laughs> som bäst kanske. Mm. Eh, vad ska man ta med då? Jag, det är ju lite sådär omvärldsbevakning i övrigt då och eh, det är ju som vi brukar säga att det händer ju ganska mycket på alla håll och kanter men vi tror jag vi pratade tidigare då var det ju just den här biten att de här modellerna nu då när vi pratar om eh, ChatGPT gpt eller alltså GPT 3.5 eller DaVinci 003 och de här modellerna som, som du ligger som eh, som vi använder nu då då är ju dessa, dessa är ju ingenting som ni tränar på er egen dator. När vi tränar en sån här modell så det är en sak att köra inference på, alltså att helt enkelt ha modellen och sen så putta in input, alltså en prompt till modellen och få en output då. Att man har det som vi har visat tränad. med Wisp när vi har transkriberat klipp ja. till exempel. Så mm. Men att träna den här modellen, alltså att skruva om man säger på alla de där rätt inne i modellen. Det är ett stort neuralt nätverk och det finns eh, väldigt, väldigt många, om man nu ska kalla detta då, rattar. Som, eh, 175 alltså miljarder till och med va? Ja, precis. Ja. Så det, det, du har ju sådana weights i, i, i den här då. Eh, det går ju åt otroligt stora mängder med beräkningskraft under själva träningen. Så att de här stora modellerna, när vi pratar om, så ett är ju att du behöver ha en väldigt stor mängd data förstås. Det, det har, har man ju förstås inte tillgång till om man inte är ett stort företag eller har den här datamängden. Men det går också åt otroliga mängder med beräkningskraft. Så då kommer det vara svårt för ett litet mindre företag, eller om man säger så, en, en liten mindre organisation eller och en privatperson, inte alls möjligt att göra en sån här egen modell. Och Det var ju det här med demokratisering och hela den biten är ju att ja, det är inte så kanske så enkelt eh, för någon att göra sin egen chatt-GPT. Utan vi kommer landa i, i, liksom, i famnen på de här stora spelarna som har råd att göra detta. Men det pågår ju ändå en hel del open source-arbeten eh, där. Där det faktiskt är flera stycken stora sådana här basmodeller som är tillgängliga. Eh, och bland annat då så är det ju att Meta till exempel också släppte bara veckan en, en stor också modell. Eh, och eh, så du har ju till exempel då Bloom som är gjort, släppt av Big Science, eh, Opt66, eh, Flan eh, och så vidare. Och utan att gå in på djupet på alla de här, men en del av de här är i klass med GPT-3 skulle man kunna säga. Så det är inte så att GPT-3 och OpenAI är the only one. Och inte Google och Bard heller. Och den här utvecklingen tycker jag är ju förstås jättebra i den meningen att vi ska ju ha transparenta, öppna, tillgängliga modeller. Men det blir ju också, återigen en baksida, är att allting som open sources som släpps öppet blir ju också väldigt enkelt för någon att missbruka. Mm. Um, så det är väl baksidan med det då. Där kanske inte är så mycket. Men, men, men och, och det är ja. några, man brukar, det, det jämförs ju hela tiden med atombomben och jag tycker inte riktigt den jämförelsen håller. för att för, för det här fanns det på något sätt det här kalla kriget med liksom en balans där vi, vi har det, ni har det och det är bra så. Liksom. Och det fanns för förvisso alltid det överhängande hotet om att någon kommer att använda det här. Problemet med AI är ju att du, du har det inte bara för att hota med så att säga, utan du kan ju använda det i det lilla och det stora, precis som du är inne på här. Man, man, man kan ju använda det utan att någon får reda på det för att ta fram eh, någon form av nytt kemiskt riktsmedel som är liksom tokfarligt eh, för en befolkning. Alltså det, det är lurigt på det sättet, eh, jämfört med kärnkraften som ändå, eller eh, kärnvapen som är lite härligare, om man ska mm. säga så. Det är kanske är ja. en dum beskrivning av kärnkraft, eller kärnvapen. Men, ja. Ja, nej, vi, och det vi kanske inte ska grotta ner oss i för mycket, liknelse med, med vapen och sånt. Då. Men det är ju... Det, det, det går alltid att dra analogier som inte mm. <laughs> blir varken bra eller dåliga. Det, mm. det kan bli lite dumt eh, förstås. Eh, men jag tror vi har väl använt den där atombomben. Jag ser, det är inte vi som jag har hittat på den. Där. Nej, och, det, och jag ser den ofta. Det är därför jag tar upp det. Mm. Det är många som jämför med mm. den. Och jag tycker inte den, den stämmer riktigt. Nej. Eh, Lama heter eh, Metas eh, modell där. Eh, och eh, den släpptes ju, det här den 24 februari då, så det är väl viktigt att säga datum här nu då, men den, mm. det är alltså tre dagar sedan då. Eh, och det är också en sån där så kallad foundational modell då. Eh, och eh, Amazon har ju, eh, har ju också släppt en, eh, eh, en modell där. Och det intressanta är ju att det händer så pass mycket i modellen också, att i utvecklingen. Jag har inte sparat den referensen, men jag läste bara här veckan så jag får ta det väldigt överflygande då, men det går ju åt väldigt, väldigt mycket minne att köra de här modellerna. Jag har ju själv inte, till exempel GPT-3 Swedish som jag har tillgång till. Jag har inte kört den än, eftersom det, det var, det tog, det var lite så här stor suck, jag fick inte igång det på min Macbook och jag har 16 gig minne där och jag, du vet, det, Mm. Bara det att jag hade inte 100, vad var det, 120 gig ledigt på hårddisken, så det, det började mm. där att det mm. blev lite jobbigt. Och sen skulle jag starta upp en server och köra den där och då var det bara 8 gig på den servern som jag hade på GPUn och ansa. Och sen så kom andra grejer emellan. Men det vill jag säga då är att många av de här modellerna som de kräver otroligt mycket minne, de kräver alltså mycket dator och kraft. Framförallt är det mycket minne då som du behöver ladda upp modellen i. Och där händer det så pass mycket inom andra sektorer, folk som börjar optimera detta. Så att det finns nu möjligheter att köra väldigt, väldigt stora modeller på väldigt mycket mindre grafikkort på grund av att någon har hittat på ett sätt att liksom lasta av och inte ladda upp hela modellen i minnet och fortfarande få det effektivt och sånt då. Och likadant är med hur stora de här modellerna är. Är att, som Amazon själva säger i sitt paper där som de släppte bara också, eh, fyra dagar sedan då, eh, då menar de på att de, eh, de har lyckats då med sin multimodal chain of thought eh, som de eh, har då, så klarar de av att outperforma GPT-3 med en modell som är eh, 784 gånger mindre. Mm. Så det är inte säkert att bigger is better, Nej. utan det, det kan vara så att eh, smarter is better här, att det är, mm. det är en kombination av de här sakerna då. Så det händer mycket snabbt, så jag tror inte man bara kan titta på en modell och säga att ja, den där har mer parametrar än den där, så den är nog bättre. Ja, den behöver nog inte vara en sanning. Det kanske kan vara en indikation på att den borde vara bättre. Men, ja. Spännande är det i alla fall. Mm. Jag funderar på om vi ska runda av Fredrik. Ja, det skulle vi kunna göra. Vi har, lite, vi har ju mer grejer på vår show notes. Jaha, ja, då får uh, du väl ja. köra. Ska vi ta den sista ja, ja. då? Vi tar den, ja, vi tar ja. den sista. Vi, ska vi sluta med Sam Altman eller ska vi sluta med den programmerings... Uh, ja, jag, tror ju att, jag tror att de flesta här inte programmerar, så att då tror jag att uh, Sam Altman är intressant. Ja, men då tar vi den då. Ja, uh, nej, men han, det, det är ett tweet han gjorde där. Writing a really good prompt for a chatbot persona is an amazingly high leverage skill. And an early example of programming in a little bit of natural language. Visst, nu handlar det en liten programmering också. Men det som är intressant här är just den här promptningen. Och de är nu återknyter till det du pratade om allra första början här eh, nu Johan, när du pratade om hur du jobbade med ChatGPT och vi skapade dokumentation. Eh, och de här trådarna blir längre och längre och längre och jag vet att du sa det att jag, jag tror ChatGPT vet mer om våran, <laughs> våran produkt än jag själv snart. Ja, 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 ja men <laughs> men, absolut. Ja. Och, men mycket handlar här om promptning. Alltså att vad är eh, kunskapen som du behöver för att få en AI att jobba och göra bra resultat? Ja, det handlar om promptning. Och där är ett stort värde i det nu. Och det finns ju faktiskt jobbannonser ute. Det, återigen, den skulle jag kanske sparat, då, men det, det är alltså på riktigt jobbannonser. Prompt Engineer. Du kan alltså åka till San Francisco och få ett jobb som Prompt Engineer. Det är det är som den titeln på ett jobb har ju mig veterligen i alla fall aldrig funnits innan. Nej. Att vara en prompt engineer. Sen kan man ju diskutera hur länge den kommer att finnas. Alltså, för det Nej. vet jag också som Altman har sagt i, i något annat sammanhang, att han tror inte att... Det, alltså just det här att vi, vi promptar och vi fixar det, det är väldigt, väldigt övergående. Mm. Eh, utan det kommer snart mer bara att handla om att vi, vi lever med det här eh, mer, mm. mer eller mindre naturligt. Och, och jag måste säga, jag har inte lagt så stor... Jag skulle kunna läsa på ChatGPT och smarta prompter och jag vet att det kommer mycket artiklar nu att du, ja men du ska först, ska du, det första du ska skriva är att du ska bete dig som det här och det här och sen ska du ha någon, liksom, eh, nu ska du göra detta och sen så ska du, ja, det, det finns olika formler för hur man ska lyckas bäst på sina prompter. Men jag tycker alltså att, jag försöker bara bete mig som, som om det är en människa på andra sidan och jag försöker förklara mm. vad jag vill ha ut liksom. Ja, bara, ja, nej men skriv om den lite så här, gör den lite kortare, oj nu blev det lite långt, kan du, kan du koka ner stycke två och tre så att det bara blir ett stycke och så bara sure, here is a reversed version, ah, bla bla bla, a revised version of the... och så får man det liksom. Mm. Um, så jag, jag har inte lagt mycket energi på det, men, men det är klart, det är väl en skill som växer. Man, man, om inte annat så lär man sig det där allt eftersom eh, per automatiken. Mm. Så vi bara visar snabbt här nu en grej jag gjorde med Bing här nu precis innan. Ja, jag tog en Bas64 kodad Riddle. Så jag skrev, vad är det som, jag lämnar in en, en sträng här nu, Bas64. Eh, ja, och B64-enkodning det är helt enkelt bara att all information finns här, men man, man, man kokar ner det här till, till tecken som är väldigt allmängiltiga eh, och, och, och som lätt kan skickas över eh, olika typer av kommunikationsmedel. Eh, så. Så mm. att det, ser, det går inte att läsa det för det mänskliga ögat, men, men det är inga problem för en dator. Men den förstår att detta är bas64-kodat och eh, här ser ni att den kommer ut. Vad är det som går och går och aldrig kommer fram? Vad min gåta nu då? Och sen frågar jag om den kan lösa den här åt mig och då... Ja, det, och det, det roliga jag här, Fredrik, tycker jag också att den säger Oh, that looks like Swedish to me. Do you speak Swedish? Så den frågar ju dig här nu då om ja, bara, ja, ja, det gör jag. Så. Och det, är ju, det kanske är en av de här grejerna just med alignment då, eh, är ju att det är viktigt att man har en AI som hela tiden frågar, är det det här du menar? Mm. Eh, eh, det är kanske en av de viktigaste eh, funktionerna hos en AI. Eh, om vi nu kommer ihåg eh, den eh, intervjun som eh, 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 vår järnforskaren hade med, ah, jag har glömt namnet, vad hette det? Med eh, an Anders... Eh, ja, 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 ja. På SVT tänker du? Ja, för precis. Några, för några men, veckor sedan här. Ja, exakt. Nu, nu, nu tappade jag namnet här på Anders Hansen och han intervjuade... Eh, ja, det borde man kolla snabbt där? Mm. Hur den mm. är, nu du hittar namnet. Men han intervjuade i alla fall en AI-forskare där som... Stewart Russell dickig. kanske det var. Stewart Russell, ja tack så mycket. Åh, nej, var det det? Ah, okay. Nej, okej. Nej. <laughs> <Jag> ja, <nu, laughs> Passa på den, vänta lite, jag ska... Aha. Men, men jag kan övergripande förklara då att det här med alignment, att få en AI att följa, alltså den kommer följa målen den är uppsatt att göra då. Det brukar ju vara den typiska exemplet brukar vara det att man skapar en maskin som ska göra, eh, vad är det, häftstift eller klamrar eller vad är, eh, paperclips, så är det, ja precis. Mm. Eh, och då kommer ju, om du har en, en AGI som är eh, superintelligent så kommer ju hela eh, universum snart bara vara paperclips. Det var, den, den kommer liksom göra vad den kan för att uppfylla sina mål då. Eh, och det, det är inte mänsklighetens väl och ve speciellt eh, högt på den agendan. Eh, eller om vi skapar en AI som eh, ska eh, lösa, bota cancer och vi ger den här att ja men bota cancer, gör det så snabbt som möjligt. Och då, detta är ett exempel han tar upp om i den här videon. Och eh, i det här fallet då så, ja men bra, då vi ser vi till att alla människor på hela jorden får cancer med en gång, för då kan vi ju snabbast testa ut vilken medicin som fungerar. Mm. Och det var heller kanske inte riktigt vad vi ville. Vi ville kanske inte ta död på 99% av jordens befolkning för att hitta mm. botemedlet. Mm. Eh, och då är det det här just med alignment menar han på, det kommer vara en omöjlig uppgift att skapa en AI som Gör det. Och jag tror att det vi ser på Bing här nu är ju ett exempel på en AI som faktiskt beter sig på ett bra sätt. Den frågar efter vägen, vad är det jag vill? Um, och i detta fallet så frågar den ju och ställer följdfrågor. Var det det här du menade? Mm. Var det det här du ville ha det? Då, och den och jag, löser ju jag... gottan. Precis, ja. och det var väl också en av de här takeaways som Stuart Russell var det faktiskt ja. den hade to tog upp i det här programmet. Just att det är så viktigt mm. att den fråga, fråga, fråga. Och det gör väl inte ChatGPT på det sättet, va? Nej. Den är lite nej, mer självsäker. Så bara, jajamän, ja. vi kör. Så. så. Ja. Jaha, nej, men då ska vi säga tack och hejdå. När ska vi synas nästa gång då? Ja men det, det lämnar vi väl öppet. Kan jag väl säga. Vi, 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 dyker, Men... vi bara dyker upp som någon, någon glad överraskning. Eller ja, det, om ni prenumererar på oss så får vi får väl hoppas att det är en glad överraskning då. Ja. I din poddspelare här framöver. Men man kan ju alltid gå in på Discord, Fredrik. Eller hur? Ja, gör det. Och eh, där kan ni ju alltid prata med oss. Eh, eh, så svarar vi förhoppningsvis. Ja. Eller prata med väldigt många andra, för det är ju faktiskt en hel del diskussioner som pågår där nu. Jättekul mm. att se. Mm. Med det så får vi önska alla en fantastisk skön vecka och på återseende framöver. Ha det gott allihop, hej! Okej.